Ja, tänk om jag hade fått den där jävla flashen! Ända rampen. Jag är ute vant alltså. Snyggt där då. Innan! Här laggar han! Jag somnar, jag kliar mig på näsan. Det är inne. Två där inne. Otto baby, kör vi! Jag har A-site, jag mollar höga. Jag ser inte bomben för han ligger faktiskt i Bahamas. Jag har pushat. Jag har höga. Du ingenting, Otto!